en starter så trycker man på skärmen. Och ju större det är, tryck för start. Och då startar allting. Det man ska ha. Så får vi vänta tills det blir färdigt. Och sen är det den datorn, Windows-datorn, borta sen. Kan eleverna kan logga in på den med sina inloggningar? Ja. Ja. Det ska gå bra. Eftersom man ska köra den datorn, eller då, så att man ska, då är det ju data. Sen är det då dator. Så. Nu händer det. Den släcks den ner. Projektorn startar och filmduken kommer ner. Mm. Om du loggar in på datorn och kör ett YouTube-klipp eller något, bara så att det funkar. Mm. Är det allt man behöver göra då? Typ trycka på den knappen dator då? Ja, och sen då, för sen de andra, det är andra kablar som ligger här inne. Det är HDMI och VGA som ligger lösa här inne. Mm. Ska man köra från scenen så är det ju dem. Ja, just det. Men sen om du ska ha lyset, då är det ju, när David är tillbaka. Belysning. Mm. Då har du tak. Tänds det i taket. Och vägg. Och väggen. Och sen kan man sänka. Sänka. Eller så släcker man helt. Så Då släcker du allt det. Ja. Trycker man här till exempel då 100 så är det allt. Allt på max då? Ja. Ja. White light. Kan man, ju bara, man ska inte ha det framme vid filmduken för du ser det lyser på. Ja just det, det ser man inte så på. Ja. Så. Får vi logga in. Vi ska inte filma din inloggning. Hallå. Hej. Hallå, hallå. Vi filmar lite. Jag kör den, Swayfilm. Jag trycker på den. Ja, jag vet inte om... Simpsons är det bra. Ja. Jag kör Play Now. Nej, det var någon annan reklam där. Ja, just det, det var det. Nej, det behöver ha flash. Nej, men det är vissa så ska man ha. Ja, ah, ja, okej. I see. Det är fan, ja, det är nog någon player. Nej, det var en reklam där med. Där kommer. Well, I'm neutral, I don't know. Mm-hmm.
Där var volymen, ja.